när Arber Zeneli kan utmana. Kliver in i banan. Här kommer Zeneli. Passningen är bra. Öppna för Rodén. Rodén i mål! Klassmål av Rodén! Psykologiskt oerhört viktigt mål. När vi är på tilläggstid i den första halvleken. Ett omställningsläge som Zeneli här hanterar på ett väldigt fint sätt. Han kliver in i banan och serverar Rodén. Och Rodén är ju så klok, han märker. Jag har mycket tid. Jag lägger bollen till rätta. Och sen ett kliniskt avslut. Mycket bra. När Marcus Rodén gör sitt fjärde mål för säsongen, totalt sin sjunde poäng.